Det är från Emil som för Södertälje nummer 25. Och då Poirat, kommer han hela vägen? Ja, där gick man och sov lite i Södertälje försvar. Få tillbaka den. Ta trean. Ja. Nice. Det blir den. Inte rätt skott. Passning till Gustav Hansson. Poirat, Poirat. Ja. Får fram den här bollen som missar. Ja. Inte med den möjligheten. Och då är det nog som så att det inte finns några sjätte bästa lag. Här kommer läge. Och där kommer två poäng. Poirat hittar ett kort läge och två poäng. 6-4 ut. Poirat, ja, plankar i den. Ja. Rider mot korgen och Horsson. Här får Poirat en öppen trea, den ska han sänka. Till ett läge. Han skjuter i kanten på korgen eller på plasten. Plankan. Och istället då så... Poirat. Poirat med tre poängsförsök. Så kör på skott. Nej, fem kvar var det. Snygg kontringsläge då för hemmalaget. Och det är... Nej, det blir inga poäng där. Nästan det Luleå. Ja då. Hon kommer upp. Passningen inte kul. Som spelar bra bollen. Kämpar och sliter. Jämtland. Så har vi en ny block. Jämtland.